Ja. Hej igen. Jag cyklade ut till en skog där jag faktiskt aldrig har varit. Men jag har varit här i närheten. Det är höga vackra tallar. Fin omgivning här tycker jag. Jag ska läsa en dikt som jag har skrivit. Och dikten den heter alltså Små lövstjärnor. Ett spindelnät inne i en trädrot har förvandlats till en rymd med små lövstjärnor som lyser på dagen men inte på natten. Tack för att ni lyssnar på mina dikter. Jag heter Halldor Paulsson. Hej då!